Damens pekfinger. 5 miljoner i tusenlappar, annars skickar vi ett öra nästa gång. Ni har 24 timmar på er. Kuvertet. Vad är det där? Kuvert. Kuvert? Men det är ju vitt ju. Ja. Ja, det är ju ingen returpapper. Vadå returpapper? Ja, men vet du hur mycket regnskog som försvinner varje år? Vet du hur det påverkar jordens ekosystem? Vad tror du att vi får för värld om ingen tar ansvar, om alla bara skiter i allting? Vad är du för slags människa? Har du ingen moral i kroppen? Förlåt. Usch. Returpapper. För dig som bryr dig om.